Ja. Oi. Ja, 19-0 tror jag. Gustav var inte med, men jag tror att det var 19. Eller 19-1 eller något sånt där. Ja. Ja. Det var ju fel. Vi spelade ju på liten sjumanna då. Ja, okej. Det var ju jättetrångt. Ja. Man bara, så jag vill inte spela på stor. Sen är det lite annat tänk. Ja, det är farligt där. Du säger ju inte resultat. Nej. Se om backspelar. Bra där! Snyggt. Thank you.
Skjut nu då. Jävlar vilket skott. Filmar du det? Ja. Jag ska filma lite med Gustav här, tänkte jag. Ja. Det kan ju inte vara lång tid kvar här nu. Jag filmar ganska mycket, men det är så jävla kallt. Jag ska höra lite vad Steffen tycker.